Där. Ska se om jag kan komma fram. Här. Så har vi en sten som är i vägen. Och det är inte en liten sten utan en ganska stor sten, misstänker jag, som ligger ner i marken. Så jag funderar på kanske att man skulle kunna spräcka bort en del av den där stenen möjligen. Ska ta och byta borr för det blir varmt för varje hål. Så för att inte slita på borret så mycket så byter jag borr så får det svalna. Vi ser om vi kan få in ett glidpapper i kylen här. Oj, det gick av den. Tanken då att man sätter i de här i hålet och sen så kommer kilen att gå emellan här och sedan expandera och så glider kilen mot denna ytan snarare än själva stenen. Nu ska vi se här så att vi får gummiringen rätt här så att kilen så. Min tanke var då någonting att jag skulle få något mönster här så att det skulle spräckas. Jag vet inte om jag lyckas. Jag är inte så van vid att spräcka sten. Men provar man inte så lär man sig aldrig. Så sätter jag kilen så jag tänker jag ska spränga loss så och sen så kanske ta från andra hållet för att luta stenen mer. Så jag gör det ett par omgångar. Sedan tar jag en handslägga och så slår jag här så får vi se vad som händer.
kommer nog gå. Jag hör hur det knakar nu i stenen. Där. Däremot så var det kanske inte, tog inte den där jag hade tänkt mig kanske. Se om vi kan få loss det. Har den bottnat där? Så. Det var steg ett. Jag får nog komma och sätta fler hål. Vi provar väl att se vad som händer, men jag måste nog borra fler hål här. Egentligen ska det vara typ 10 cm emellan. Men som sagt, vågar man inte så lär man sig inte. Det spricker fast inte där jag hade tänkt mig. Den tog bra den. Thank you.
en knapp kvar där. Frågan är om jag kan komma åt med borrmaskinen från det hållet. Titta, nu är det ett uttag i stenen där som nog ska fungera. Som vi kan ansluta till röret som kommer där. Det syns inte så bra här, men vi får gräva ner lite för stenen är lite lägre här nu och sen så är det jord emellan. Vi ska lägga sand i den här skålen så att röret ligger bra där, men man kan se här. Om jag tar det röret som ska anslutas här sedan. Det här kommer nog gå bra. Problemet just nu är att det är en stor sten i vägen här som där röret egentligen ska gå. Men den kan vi nog bara rulla bort. Och sen fundera på om jag skulle skaffa ett längre sånt här rör. Så jag kommer förbi. För här var ju den här ytan där djuren ska gå. Skaffar vi ett längre rör där så går det förbi den. Så vi släpper ut vattnet på andra sidan. Och det här röret som det är kapat det här röret så det är inte full längd. Och så får man den fördelen att rören är ju inte helt styva heller så att man kan följa i en böj neråt där för det sluttar neråt så blir det lättare. Det korta röret och sätta en skarv i änden där på röret kommer att göra att det blir styvare. För de här delarna gör ju att hela röret blir styvare. Man kopplar ihop ett rör i och så de här anvisningarna. Så då är det bättre att ha ett helt rör. Så jag får nog kanske fixa det. Så det kanske inte blir idag, men jag ska ta och gräva ut lite där och så hämta lite sand och lägga i den här skålen, men annars fungerar det. Tyvärr tog ju batteriet slut så att allting kom inte med, men ni hängde nog med på principen i alla fall.